Ja, men vi kan ta den här familjen som var på en nudistläger. Och lille pojken hade jätteproblem för de var olika stora, de här snopparna och så. Och pappan hade ju svårt att förklara det här, så han drog till med att ja, de små, du vet, det är de fattiga. Och de stora, det är de rika. Då gick ju pappan och badade. Då dröjde en kvart ungefär, så kom pojken och hoppade. Pappa, pappa, det sitter en gubbe med mamma och han blir bara rikare och rikare. Så kan det vara.